Nu har jag anslutit potentiometern precis på samma sätt som tidigare. Men istället för att se värden i seriemonitorn har jag en annan användning för dem. Programmässigt ser det ut så här. Början av programmet är exakt likadant, men de båda looparna har jag tagit bort. Och här berättar jag att servons position, alltså grader 0-180, det tar vi från potentiometerns pin 2. Men eftersom de värden är från 0 till 1023 så dividerar jag det med 10. Så det betyder att jag får ett värde mellan 0 och 100. Och det värde skriver jag till servon. För att använda servons hela kapacitet så ska jag prova med att dela det med 5. Och det fungerar också alldeles utmärkt.